Hej då, det här är PengoKN och yes, det är dags för en till Pokémail. Så vi börjar ta och öppna upp vad vi nu har fått hem den här gången. Så ska vi se. Yes, just det. Här tog vi och köpte hem några sleeves för övrigt eftersom att det var en jag var specifikt ganska intresserad utav. Vilket inte var den här, inte den här heller, although de är nice, men här har vi den. The Pokémon Card Game, Misty, sleeven, vilket är nice. Jag såg den en gång tidigare, men någon har köpt den för mig. Så den passade vi på. Sen tyckte jag den här var väldigt nice också. Vi tog lite sleeves som vi tyckte såg nice ut, helt enkelt. Och sen flera stycken av de här, för att det fanns fler utav dem. Så jag tycker de ser nice ut. Plus att det var inte så dyrt att köpa det, så vi köper den. Sen babam, har vi dessutom kortet, om det är, ja, precis, det finns två till och med. Pikachu Full Arten från, vad heter det? Generations. Är det bara de två? Japp, det är det. Sweet, för det fanns de två. Härligt. Alltid nice att se. Diggar verkligen arten på de här korten. Så det var lite nice att få tag på. Ska vi se. Här har vi den här näst. Okej, och här har vi två kort. Ska vi se vilka det är. Vi har, just det, ja, vi har Getsis Full Art från Plasma Free, som jag inte minns helt fel. Riktigt nice. Samt har vi babam, Switch Secret Rare Full Art. Som sagt, jag älskar verkligen de här guldiga Secret Rare-korten. Även Sun and Moon och de tidigare. Så de är någonting jag definitivt samlar på. Samt Full Arten, för att de är riktigt nice. Ska vi se här, vad har vi nu? Okej, då har vi de här två. Ska vi se vad vi har i de här. Intressanta sleeves faktiskt. Väldigt mjuka. Bara generellt sådär. Precis, här har vi ytterligare en till Secret Rare, guldig Escape Rope. De är så fina, de är så fina. Verkligen gillar dem. Och sen ska vi se vad vi har här. Vi har, just det. Det här är riktigt nice. Äntligen fick jag ta på den engelska versionen utan den här. Det är Team Aquas Kyogre EX Full Art. Ska vi se. Riktigt avgudar den här artworken, alltså. Den ser så snygg ut, tycker jag. Ska vi se hur många sleeves har den här. Jag tror de bara har den här också. Ska vi se om vi kan få bättre bild på det utan så mycket reflection här. Ska vi se. Bam, boom, Aqua Impact med Kyogre och lite andra grejer samt Team Aqua. Bruden där och den här andra snubben. Riktigt nice. Vilket är lite kul för att jag faktiskt har, jag har som sagt äntligen haft tag på den, vad heter det, engelska versionen utav kortet, då jag har två stycken med, som är japanska releasen från dem. First edition dessutom. Vilket är riktigt nice, som jag tror jag kanske visat. Antingen det eller så är det på min Instagram. Okej, okay, i alla fall. Vi ska se, vi har, vi tar till vår nästa grej här nu då. Okej, då ska vi se vad vi har här nu då. Det är lite allt möjligt. Okej. Okay. Här har vi bland annat en Graveler, first edition. Intressant. Och här har vi, yes. Artworken från Charizard EX XY Promo 121. Vilket är definitivt en av mina favorit artworks på just Charizard. Jag har ett flertal utav dem. Här har vi även, ja, precis. Här ser vi, här har vi också Blastoise samt Venusaur-varianten utav dem. Från den typen av promos. Men det ser ut att vara lite andra grejer här i också. Kanske inte just den här, men nej. Plus Graveler tror jag var, nej, okej, okay, nice, just det. Precis, baksidan av Graveler. Här har vi en till Blastoise, vad heter det,
EX med just den här, om jag inte minns fel, kanske det till och med finns. Okej, okay, jag har med First Edition Psychic Energy från Neo Genesis här för mig. Det kanske ska finnas en tredje till och med. Om jag inte kommer ihåg fel. För jag för mig jag köpte en som var typ tysk eller någonting. Den var i alla fall, men det känns som att det är fler i de här. Eller, nej, det var Sleevesen som spökar. Ska vi se här då. Ja, just det, här bak har vi en Bellsprout, First Edition från Jungle. Jag passade på med att jag sålde de här korten också. När jag ändå skulle köpa något annat typ som man tjänar lite mer på att frakta på ett sätt. Här har vi dem. Vi sa vi hade Venusaur och sen den där. Är det för mig det skulle vara två olika, fast det kanske inte var från den här. Jag har köpt fler av dem. Som sagt, jag älskar verkligen arten på de här grejerna. Och värst var vi speglar reflektion här. Vilket fall som helst. Vi fortsätter helt enkelt. Ska vi se. Yes. Box. Här har vi Giovanni's Scheme. Bland annat. Ska vi se hur är det med fokuset här. Och ytterligare en guldig Secret Rare. Från XI-serien. Ja, Energy Switch. Som sagt, de här samlar jag verkligen på. Jag älskar verkligen de gula korten. Som jag har sagt, ett X antal. Oh, en Magic Sleeve. Två stycken. Coolt. vilket är nice. Så det är kul att se. Och så ska vi se av något mer här nu. Okej, okay, något Lego-grej. Boom. Ah, nice. Här har vi Caesar EX. Vilket är, för de som inte vet, så är Caesar en av min favorit-Pokémon. Blastoise kommer alltid vara i mitt hjärta. Förmodligen mycket av nostalgi bland annat. Men annars så är Caesar en av de definitivt mina favoriter. Som jag, om någon brukar fråga mig vad min favorit-Pokémon är, så brukar jag säga Caesar. Okej, okay, här hade vi tejpat lite sidor. Hade vi en Sylveon här bak. Yes. Sylveon EX, också från Generation. Om jag inte misstar mig, jag är ganska säker. Ja. Yeah. Generations. Sen har vi någonting mer här. Men ska vi bara... Okej, okay, jag tror jag såg en liten glimps av vad det faktiskt var här. Ska vi bara få bort den här tejpen smidigt. Bam. Och det var det jag noterade förut, eller sa till förut, antar jag. Nej, okej. Okay. Det är i alla fall en till Blastoise EX. Jag trodde det skulle vara den som var på ett annat språk, så det borde eventuellt finnas en till. Oh my god, vilka många kort vi börjar få ut av de här nu. Jag menar, jag älskar verkligen artworken på dem. Och de är ganska billiga, de korten, så... Ja, ja. Vi fortsätter i alla fall. Oj, följde ut lite kort här. Det är lite kul, nu har vi lite japanska kort här i alla fall. Vilket jag inte kommer ihåg exakt vad jag faktiskt har köpt. Så det kommer bli intressant. Men det är också amerikanska kort. Ska vi se. Som sagt, det var ett tag sedan jag köpte vissa av de här. Så därför kommer jag inte alltid ihåg exakt vad det är här. Men här ser vi i alla fall äntligen vad heter det? Turtok EX. Det vill säga, ja, vad det nu är. Jag antar att det är typ Bombensplash. Ja, eller typ tysk eller någonting. Jag vet inte. Men den var ännu billigare än vanliga. Så tänkte jag, det hade varit kul att bara ta en sån också. Vad har vi sen? Just det, ja. Här har vi en Mew. Black Star Promo ser det ut som. XY192. Med en viss holographic. Lite nice. Vad har vi med sen? Ja, just det. Ja, det är de här. Faktiskt något som är på väg till mig ganska snart, tror jag. Just Ash vs. Team Rocket. Japansk theme deck release, typ. Det såldes några sådana kort här också som var lite billigt också. Så jag passade på att ta några av de här bara för att jag gillar artworken, eftersom att det är väldigt så här,
från Animen typ. Så har vi Ash med Rowlet. Har vi Toxapex med James bland annat. Ash, Pikachu, Pontaros. Ash bara in general. Och här har vi då Wobbuffet med både Jesse James och Meowth bland annat. Riktigt kul. Jag funderar faktiskt på om jag ska öppna en sån. För jag beställer mig en sån box. Så jag funderar om jag ska faktiskt göra en öppning på dem. Bara för att jag ska kunna ha korten lösa också. Typ i binder eller liknande. Vilket fall som helst. Vi fortsätter att öppna posten. Vad har vi? Vi har två till efter den här. Okej, okay, här har vi PSA-kort. Jag tror nästan jag vet vad det här är för kort. Om jag... Jag hade inte förvånat mig om det är det här kortet fast PSA. Jajamän, drar vi igen. Blastoise, det är bra grejer. Vilket är intressant för att jag faktiskt har redan en nia. Vilket jag tror faktiskt jag öppnade till och med i en annan Pokepost-video. Men... Då har vi två stycken, vilket blir PSA-9-or. Jag väntar mig bara på att få en 10. Hade varit nice faktiskt för collectionen. Speciellt helt också med Charizard specifikt. Och då känns det som att då är det lika bra att fixa också en 10 utav Venusaur. Då det finns inte så många gradade 10-or. Men det är för att de inte är lika populära att grada. Typ. Så det kan bli lite svårt att få tag på dem. Men det hade varit kul att göra. För då har vi i alla fall de tre versionerna i en... ja, men typ som... vi fixat alla dem som 10. Vilket blir lite utav ett samlarmål. Typ. Men vi ska se vad vi har här nu. I näst sista grejen. Just det, precis. De här kommer jag ihåg. Så. Passade på för jag behövde ha några andra. Vilket här har vi bland annat Pikachu Movie Pro-mossarna. Vilket vi har några av det. Tre stycken Ashes Pikachu i de här. För det finns fem stycken olika i just den här. Sen finns det en separat som bara ett kort. Ska vi se här. Men precis, för jag tog de här för jag inte hade de här. Just för det är lite kul med de Toys R Us releasesna. Utav Vulpix, Stuffle och Yangmo. Vilket jag inte lyckades få tag på eftersom jag inte har någon... sån här i runt omkring där jag bor. Så jag passade på att ta några såna. Jag har redan en del utav de här faktiskt. Eftersom jag passade på att köpa från BR. När det var den specialgrejen. När man köpte typ saker därifrån. Pokémon på kortrelaterat. Så fick man en för varje gång och så vidare. I alla fall, här har vi vår sista grej. Vad kommer det här vara? Okej, då ska vi se vad det här är. Okej, okay, yes. Här har vi lite full arts. Nice. Så vi har... Ska vi se om vi kan få en bra bild på det här. Blablabla. Rätt utav. I alla fall. Maxis Hidden Ball Trick. Vi har Fossil Researcher. Vi har Bianca. Det är rätt nice. Jag funderar med från Boundaries Cross. Det vill säga ganska länge sedan. Typ nästan när de började med dem ungefär. Typ. Och sen har vi Steven... Just de här har jag faktiskt inte ens till och med i förhuvudtaget. Så jag passade på att ta de här för min full art collection. Vilket är nice. Så den börjar bli större allt eftersom. Så det ser jag fram emot. I alla fall, jag hoppas ni gillar videon. Förhoppningsvis ses vi i en annan avsnitt. Så tills vidare får ha det bättre än bäst. Så ha det bra. Hej.